och välkommen till en ny vlogg. Eller jag tror att det är en ny vlogg, jag har ingen koll på dagarna. Idag är sista dagen i Ubud, eller snarare specifikt på det här hotellet. Alltså det här hotellet har varit 10 utav 10. Jag har inga klagomål, fy fanken. Vad fint hotell, bra mat, trevlig personal, allting som man kan tänka sig. Fräscht, bra städning, ni fattar. Och nu, klockan är typ kanske 9, jag vet inte riktigt. Vi hade ställt klockan på 10, frukosten kommer också vid 10. Men vi vaknade nu någon gång innan 9. Vi gick inte något för sent igår. Och är det där? Nej, det är inte så farligt, men jag tänkte att jag skulle ta en liten swim och lowering. Och sen vid klockan 12 så kommer Gusti och ska köra oss till Seminyak, som är vårt sista boende för den här resan. Och de sista 5 dagarna. Jag kan inte förstå att det redan har gått 5 dagar. Det är ju 5 dagar och en resdag kvar liksom på våran semester. Men, det är väldigt långt dess. Nu ska jag ta på mig en baddräkt av något slag. Ifall att maten som kommer, vet. Eller kanske bara gör det snabbt. I don't know. Jag ska bada. Klockan är 10:23 och vår frukost har inte kommit än. Jag är hungrig. Är du inte hungrig? Jo. Jag vet inte varför det inte har kommit. De har varit liksom på sekunden alla andra gånger. Det kan vara så att jag kanske ska äta 10:30. Jag tänkte att vi skulle gå upp 10 kanske. Ja. Så vi väntar väl. Vi väntar väl till efterhand innan vi ringer bort. Ja. Nu har maten kommit. Ja. Inte. Varsågod och ät. Tack. Jag... Varsågod. Tack. Jag tog vattenmelon juice, pancakes med banan i, lite frukt. Men det har blivit mindre och mindre för varje dag. Har du tänkt på det? Nej. Första dagen så var det 3 av allt. Ja. Och sen så igår så var det 3 av några. Ja. Och nu är det 2 av varje. Ja. Jag bara, alltså det spelar ingen roll, jag bara tycker att det är roligt. Ja, och Fredrik har tagit, det syns inte för det är lite djupt där. Du fick det på samma tallrik idag ju. Ja. Det är alltså... berättar du? Ja, men potatis, svamp, tomat, bacon, korv och skinka. Ja. Och jaha, då ska gumman packa ihop sina saker. Du. Men du vill ha en liten plastpåse. Aj. Jag högg mig själv med nageln. Oj, vad röd jag är. Ryggen. Jag är ju vanligtvis en upppackare, alltså vi snackar in i garderoben, hänga upp saker och sånt för att jag enklare ska kunna så, men när vi är här, när vi alltså flyttar runt så mycket, det är väl inte mycket, 3 gånger blir det ju då, flytta in på Meno, flytta hit och till nästa och sen hem. Nu ska vi ju, jag har säkert sagt det men jag säger det igen, vi ska ju alltså åka till nästa boende som sagt idag. Och det boendet är på i staden Seminyak. Och det är ju alltså en av de större, lite mer livliga ställena. Vi har ju ändå haft det väldigt, väldigt lugnt och så. Nu ska vi ta ut oss i slutet av resan. Det är sen gammalt. Jag är så glad över att vi... vad heter det? Jag är så glad över att vi har valt olika boenden. Åh, kliat med den ute. Den här resan och inte bara varit på samma hela tiden. Det gör liksom att det blir lite mer äventyr. Men jag ska fortsätta plocka ihop saker här då. Nu har jag typ fått ner allting i min väska. Jag ska inte stänga den för att jag ska dubbelkolla så att det inte är... Att jag inte behöver någonting mer precis innan vi åker. Vad är klockan nu, älskling? 20 över 11. Okej. 20 över 11. Då får vi se. Så Fredrik ska få plocka upp sina saker här också. Sådär då. Då har vi plockat ihop alla saker, eller hur älskling? Yes. Ska vi åka till vårt sista boende då? Jag har tagit på mig en liten klänning. Ska visa? Nej, det är motljus. Jo. Jag har på mig en svart bara. Tank, eller heter det tanktopklänning kanske? I don't know. Men den är från Jeff Avenue i alla fall. Nu har vi checkat ut och nu var vi båda med när vi, de ville ha båda på, så att vi kan inte gissa den här gången. Men det blev mindre här. Ja, det blev det. Jag tror det skulle bli mer. 3800. Nej, 3 miljoner. Ja, precis. 3,8 miljoner. Ja, 3,8 miljoner, ja, precis.
så det blir bra. Vart är vi då? Är vi här nere? Vit bil, han är väl. Oh, vit bil. Han har redan tagit våra väskor. Han erbjuder oss om vi vill åka på något äventyr eller någonting på vägen. Men vi har bestämt oss bara för att åka till hotellet och så får vi ta lite från det. Jag tycker det är lite svårt att avgöra, du vet, hur lång tid kommer det ta och typ så. Så det känns bättre att åka dit. Typ 2 timmar skulle det ta om det var bra väder. Trafik. Just det. För det är ju ändå en bit bort. Nu är vi typ på sidan utav Ubud. Ja, vi är i mitten på ön typ. Det är vi. Ubud är i mitten och vi är i ner i utsidan utav Ubud. Ja. Fredrik stannade på en mack och handlade lite. Ja, det är en livsmedelsbutik. Jaha. Det skulle bara vara en mack. Mm. Och för 80 000 kostar detta. 80 000 bara? Ja. Vad berättar du? En pocky med yoghurt. Lite tempo bubbis. Ja. Apple iced tea, honung iced tea, någon annan apple iced tea. Oj, alla iced tea köpte du. En Cola Zero. Cola Nappa. Dillo. Någon annan godis. Dillo också säkert. Och sen 3 olika sorters Mentos med olika smaker. Bra haul, älskling. Ja. Bra kämpa. Nu har vi kommit fram, eller hur, älskling? Yes. Och vi har blivit avlämnade, nu har vi fått en liten välkomstdrink och vi har lämnat en liten deposit, vi har fått en liten genomgång och nu ska vi ta oss till rummet direkt. Och alltså vi åkte igenom värsta, alltså vi bor ju precis i utkanten utav Seminyak, alltså det är typ skulle jag alltså då gå avstånd liksom in till. Ja, och sen hade vi ju massa affärer och restauranger och sånt där precis bredvid oss, så det är alla de här byarna står ihop. Ja. Gud, ja. Byarna, städerna ändå, får man väl kalla det. 5 miljoner invånare alltså. Ja, visst är det så. Så nu ska vi gå till rummet. Okej, nu är vi då framme, vi har fått våran typ villa. Ja. Och det finns alltså en hel övervåning. Men hon sa det, huset som, alltså, vi har ju liksom hyrt det här så att det är stängt. Ja. Det är svart hela pannan efter kepsen. Ja. Oj då. Men i alla fall, och här är då, jag ska vända på er, varför vill ni se mitt ansikte? Här kommer man alltså in. Och där är då trappan upp om man har haft övervåning. Här finns ett litet kök. Med liksom fullt. Det är bara cook away my friend. Det kommer nog inte vi göra. Matsalsbord. Vardagsrum. Med tv. Fredrik är förtvivlad igen för att det inte är någon tv på sovrummet. Och här ute är då våran private pool. Här är då seating area. Det är inte så mycket sol. Oj, förlåt, älskling. Det är inte så mycket sol här. Det är bra. Inte än. Du får säga när den är. Ja, men jag tänker att det är massa träd och så. Ja. Så det är nog inte så himla väldigt mysigt. Det hade ju... Ja. Här är lite sån här man får gå på. Det här är jättebra sen om man ska gå över sen för att jag packar dem några dagar. Bara, jajamän. Här är då sovrummet som är på andra sidan poolen då. Och här är sängen, super beautiful, jättefint tak här också, älskling, som vi pratade om i förra boendet. Alltså allting är väldigt, väldigt fint, men det är, märks att det här är lite mer slitet. Eller hur? Ja. Den Ubud. Ja. Ett litet desk. Och sen så har vi en liten upppackningsgrej. Sen har vi här. Här gissar jag att om man vill så kan man ha öppet. Och så kommer väl alla myggen in, så det ska vi inte testa. Men vi har som en liten... area. Och sen här inne är då badrummet som var jättefint. Fan, kom jag in då, älskling? Jaha. Här har vi en liten utomhusdusch. Och där sa han det att de har satt såna här mosquito traps. Så att man kan njuta av att vara här inne utan det. Superfint. Alltså väldigt så här fint och så. Men som sagt, det är liksom lite mer run down, slitet liksom, än i Ubud. Men det är vi inte ens med den, eller hur, Bobis? Ja. Inte ens med den, ja, säger han. Jättefint. Vad gör du nu, Fredrik? Jag hittar en dörr här. Oh my god, livsfarligt. Jag kan bara hoppa rätt ut. Jajamän, det blir inget för det. Lås den, Bobis. Absolut fint, men jag ska gå tillbaka till den andra delen. Oj. Åh, nu ska vi ut på skur. Ja. Vi bor på nummer 9. Jag dokumenterar det nu så att jag kan
tillbaka. Ja, hitta tillbaka. Jag kan alltid titta på klippet igen då. Men nu ska vi gå ner på stan. Hello. Nu ska vi gå ner. Jag vet inte vad vi ska. Vi ska i alla fall äta någonting. Ja. Och sen ska vi köpa lite dricka i alla fall till poolen. Och sen så, jag sa ju det innan idag. Det kliar. Att jag visste inte riktigt vad vi skulle göra idag. Men jag tror att vi ska försöka hitta någon typ så här nattmarknad eller någonting ikväll. Det vore roligt. Mm. Jag är jättetrött idag, jag vet inte varför. Alltså jag vet ju att jag drack kristligt många liter öl igår. Hinduiskt många, nej. Jag bara skojar. Det var bara för att jag skojade om kristna, det var inte roligt. Jag tar tillbaka det. Men hur som helst så, jag drack väldigt, väldigt många öl. Och nu är jag trött, så nu ska jag dricka lite mer öl. Ja. Här hade Fredrik bestämt att vi skulle käka. Varsågod, godis. Det var för att han vet att jag älskar tequila kanske. Men här inne har han bestämt att vi ska äta lunch. Jag kan säga att det här såg så gott ut på den här menyn. Alltså kolla, vi fick nyfriterade nachos med en salsa av något slag. Mm. Oklart vad, men den var jättegod. Mm. Otroligt god. Gumman var lite tråkig nyss och la precis ut ett samarbete på Instagram. Så Fredrik tycker att jag är tråkig. Jag tycker med min telefon. Jag är precis färdig nu, så jag har fått min margarita. Fredrik har fått sin öl. Skål. Fint tequila i den faktiskt. Demonstrering första veckan. Jag kan ta bestick. En sweet corn. Sweet corn. Vill du smaka? Mm. Mm. Oh, det var Var det krypa? Varm. Oj, vilken god majs. Och sen kom nästa direkt. Wack och varma chips, eller? Ja. Inte en kokhet, men varma. Oj. Okej. Okay. Nu har maten kommit. Så här ser mina ut. Och så här ser mina. Är det där räka? Det här. Mm. Jävlar. Var det här den var, så var det starkt som fan och gott som fan. På med glasögonen, säger min vårdnadshavare på denna resa. Okej. Okay. Jag vägrar säga att han är min pappa, för det är det sjukaste jag har hört hela mitt liv. Nu har vi gått ut. Vad säger du, älskling? Var det gott? Ja, vilken middag. Alltså, lunch. Ja. Det var faktiskt sjukt gott, om jag får säga det själv. Nu ska vi gå lite här, sen ska vi gå och vila och bada. Och så ska vi försöka få tag i någon typ av information om nattmarknad eller kvällsmarknad eller något ikväll sen. Ja. Det visade sen vad vi handlade, men vi handlade mest bärs. Om jag ska vara ärlig. God, lite godis och bärs, och så nu ska vi lägga oss i poolen. Men jag sa det, det här är en mardröm för folk som har en alfabetdiagnos, kan jag säga. För att det är tutor och pip och ljud exakt överallt. Så Fredrik bara, du ställde precis den där frågan till mig 3 gånger. Jag bara, men jag hör inte vad du säger. 3 gånger inom 1,5 minut. Ja, men jag hörde ju inte vad du säger. Nej. Visa vad vi handlade, Bob's Delicious. Ja, vi börjar med ryggsäcken där då. Så har vi, det här har vi sen innan solskyddet. Vi köpte lite öl. Bärs. Bärs. Byra. Men då får vi ta upp dem i väskan. Okej. Okay. Ja, fan, ska du ha dem från den där veckan? Sen köpte jag chips. Det här är Sinkong Balado, Rasa Balado, det är i alla fall lite på chili chips. Nu tar jag batteriet på den här också. Godisar, oklart vad det är för något. Och sen vill jag försöka ha lättsaltade chips. Och chupa chups, det är sura rädda. Och sen köpte vi, det här var det roligt. Jag bara, jag laddade inte mina batterier i natt. Jag ska göra det nu, så därför så var det lite så. Okej, vad var jag på? Jo, de här, jag ska gå närmare med dem. Köpte vi, och det här var något nytt på deras affär. Det var typ så här 3 för 2, eller hur? Ja, precis. Köpte man två så fick man ett på köpet. Och det är alltså Cloud 7 Sparkling Rum, Mojito, Peach Delight och Exotic Punch. Så de köpte vi. De ska vi smaka. Ska vi testa en nu kanske?
Om vi tar en nu. Kan vi ta varsin? Vilken vill du smaka? Jag vill ta den. Mm, jag vill ta peach. Sparar vi mojiton då? Så, tack. Oh. Oj, den var jättesöt. Det var sockerfri. Mm. Den var jättegod. Den var också jättegod. Mm. Hur många procent var det på den här? Ah, 4,8. Ja. Så en alkoholäsk alltså. Nu får vi besök. Nu får vi besök. Och sen så köpte Fredrik några cola bara. Thank you very much. So that's what we ordered. Fredrik, när vi gick in nu så tog Fredrik en extra tecken. För de har ju bara stora tecken här. Och vi vill ha varsitt. Yes. Så Fredrik badar med. Nu ska jag gå, jag vet inte om jag ska bada eller vila först, men jag ska göra en av dem i alla fall. Åh, oh, Fredrik har lagt sig och vilat. Är du trött, Dad? Ja. Jag är också trött, jag ska också vila. Jag ska bara sätta dem här på. Nu ska vi lägga oss och vila bara max en timme innan vi tar tag i våra liv. Jag vill bara säga det att det var jag som var trött. Fredrik visade ingen tecken på trötthet på hela dagen. Och sen nu när vi väl skulle gå och vila. Oh, kallt var det nu. Nu när vi väl skulle gå och vila, då var det jag som inte kunde somna och Fredrik som somnade som en stock. Så han ligger fortfarande och sover. Han ska få sova en stund till. Och jag skiter i, jag bara kan inte ligga där, vi är bara trötta av att ligga där inne. Så, jag ska bada lite nu. Ah, det var inte kallt, jag blev bara chockad tror jag för att jag var så himla varm. Alltså jag är så himla krig, jag kan inte beskriva med ord. Det måste vara något typ av värme. Ett sen typ. Men jag är så himla, himla krig överallt. Ah, de här var väldigt goda. Det var där vi öppnade förut. Så nu ska jag bada lite. Nu ska vi dra och jag bara, åh, ska jag kanske ta med en kofta? Det kanske blir kallt. Och sen bara 32 grader så fort man kommer utanför Asien. Det är så jävla sjukt. Nu ska vi ta en Gojek, alltså en Uber här eller vad ska jag säga, till en market. Men först ska vi lämna vår frukostbeställning till imorgon. Vilken tid ska vi ta frukost då? 10? 9? 9 kanske? Mitt emellan då, 9:30. Okej, okay, deal. Och så ska vi åka iväg till en market då typ. Så får vi se om det är någonting att ha, om det är något att dona med. Men vi ska göra det i alla fall. Ja. Ja. Är du pigg nu efter att ha vilat? Ja, nu är jag lite pigga. Mm. Vad bra. Jag älskar att vi ska åka 12 minuter i bil. Ifrån nu då hotellet. Till någonting som heter Open Night Market. Vi betalar 10 000. Det är alltså, vad sa du? Inte 7 spänn? Jo. Det är 7 spänn. Hur är det? Va? Ja. Och vi sitter alltså i en superfin och lyxig taxi. Bil med ja, full taxi liksom. Vi får ju fan dricksa lite älskling, det går ju fan inte för sig. Det är ju sjukt, det är ju absurt. Ja. Hur kan det vara lönt? Det kan inte vara lönsamt. Hur billig var bensinen ens här? Kan det ens täcka bensinen för den biten? Ja, det är 6 kronor liter. Ungefär. Jaha. Ja, holy shit i alla fall. Okej, vi har kommit fram till någon typ av market i alla fall. Du får väl se vad som gömmer sig här då. Vad tror du älskling? Det luktar gott i alla fall. Ja jävlar. Det är väl nu älskling som vi skjuter oss själva i foten. Ja. Och får ont i magen. Men det är bara att titta i alla fall. Vi ska absolut titta. Vi lämnade marknaden och så för att vi inser att vi är för fega. Vi vågar inte äta street food efter vad alla har sagt om Bali Belly så. Men vi ska hitta en restaurang, men nu ska vi bara gå in på en jag får inte filma henne så vi ska gå in på en supermarket. Nu är vi tillbaka på, var det Mango Lane? Hette den så? Hör det? Ja, det var någonting med mango i alla fall, han sa ju det nu ju. Ja. Vi blev droppade här nu av en till Gojek, vet du vad vi bestämde? Fy fan, jag är jättetrött. Och Fredrik bara, jag är sugen på en pizza. Ändå rimligt älskling. Ja. Så jag är också, det kan jag också äta. Så vi ska beställa oss en pizza istället. Och så ska vi gå tillbaka till hotellrummet. Alltså, ja, vi köpte massa grejer inne. Synd att inte jag fick ta mer in på supermarketen. Det var ju synd, men det var ingen film. Eller man fick inte filma där inne. Men vi köpte lite. Superfräsch och superstor. Så Fredrik köpte typ lite skärk och sånt han kan ha i kylskåpet. Så vi köpte lite olika snacksgrejer så. Men nu ska vi gå tillbaka till rummet och så ska vi beställa oss en pizza. Det blir väl bra älskling? Det blir jättebra. Mm. Så nu är vi tillbaka. Så nu ska vi bara göra så. Ska vi titta på den lilla filmen? Ja, vill att vi ska bara över tvn till sovrummet? Nej. Okej, okay, nu tänker ni, nu är vi galna. Vi har köpt ännu mer snacks och ännu mer dricka. Men vi ska ändå vara här några dagar och man går igenom det. Det är semester. Nu ska vi se, nu ska jag se mig hitåt kanske.
Okej, och vi har ju faktiskt ett kök. Fredrik köpte... Köpte du friterad gris? Svåller, vad heter det? Ja, oj, vad äckligt. Sen köpte vi faktiskt lite bröd. Om man vill ta en liten smäkelig ring. Jag tog lite frukt, den ska jag smaka nu. Fredrik köpte en bit ost. Men du köpte det bit, det vet du väl, eller? Ja. Cheddar. Det här var kvittot om någon undrar vad något kostar. Jag ska försöka spara sånt den här gången. Jag köpte lite lime som jag ska skära och ha uppe på vattenmelonen. Fredrik köpte spicy coated peanuts, de är goa. Jag köpte en ananas. Vill du ha din kalla dricka? Vi valde varsin kall dricka. Vi kunde få en direkt. Fredrik tog en IPA, Black Sand. Och jag tog en Sumaek Suju Bomber. Det är typen som vi drack innan. Jag ska bara gå med den här till Fredrik. Jag gissar att det här är lite likt typ en sån salter som vi drack tidigare då. Ja, den där kommer du gilla Fredrik. Men, som tur är så köpte jag också 4 stycken Smirnoff. Eller iste som Fredrik köpte till mig förut idag. Oh, den här vill jag dricka, älskling. Jag köpte en sån här peach tea på påse. Den här bara, jag bara kände vibarna var immaculate. Så köpte vi ost, smör, oj! Är Fredrik gjord av pengar eller? Lurpack, älskling. Det är fint. Det är gott. Det är fint. Gjord av pengar är han, ja. En liten gris har han köpt. Och lite ost. Och jordgubbs. Sylt till jordgubbssylt till rostade mackan. Fuck yeah, bitch. Ja, då kommer vår pizza här. Jag tog en salami och lite skinka. Och här är en dubbel cheese, så det är extra mycket mozzarella. Och så fick vi lite såser då vid sidan om. Det här tog pensionärer på sommar. Vi tittade på Leave the World Behind som alla pratade om på Netflix. Ja. Det är alltså en... Psychological thriller. Typ. Ja, men världen går under film. Vad heter det? Ja. Vad heter det? Apocalypse. Ja, precis. Den var fan skitdålig. Jag tyckte den var väldigt konstig. Den var bra gjord. Ja, ja. Men konstig. Och nej, jag fattar inte riktigt. Jag fattar, men jag tycker, jag vet inte, jag tyckte att den var skitdålig. Inte värd att se, tycker jag. Nu har Fredrik deklarerat att nu är det dags att gå och sova. Och i det här hemmet så är det Fredrik Kohl som bestämmer. Idag. Idag är det så. Så nu ska vi gå och sova. Det är det. Det är bra, godnatt, puss och kram. God bad. God morgon. Jag kan ju säga det att jag är bra mycket gladare nu än jag var för några timmar sedan, eller hur? Alltså, bra. Jag vaknade ilsken i morse. Vad kan klockan ha varit? 7:15? Ja. Ja, någonstans. För att det jävla hotellet. Alltså vet jag, jag höll på att få en jävla psykbryt för att AC:n inte funkar på natt. Och Fredrik försökte köra någon sån här, bara nej, men du vet, det är ingen fara. Och jag bara, det är ingen jävla fara. Jag var så här jävla nära att plocka ihop en jävla pick och pack och dra härifrån. Nu bara, pshu. Men Fredrik fick det att funka. Nu ska vi se här om jag kan sätta den ner. Fredrik fick det att funka. Och sen så sa han, men älskling, jag går härifrån. Alltså till den här lilla. Och så kan du sova lite till. Och det är vad jag har gjort. Så nu är jag inte så ilsken längre. Eller hur, älskling? Du är jag som är ilsken. Och du sa, och då sa jag det i morse. När han gick ut från rummet. Då sa jag det, men ska du inte också försöka ligga och sova lite? För att det ja, men du vet, för att annars kommer du också trött. Så han bara, nej, det är ingen fara. Och nu när jag kommer in, jag bara, är inte lite trött nu? Han bara, jo, lite. Så nu kommer det vara en sån här dag när jag och Fredrik sover om varandra. Men frukosten kom från timmesen. Den timmen som du har sovit extra var jätteskön för dig. Mm. Kommer med 9 eller då? Ja, med 9. Okej, de har varit här och städat undan frukosten. Jag har fört över filerna till datorn från igår. Och nu
Ska jag dubbelkolla internetet? Alltså internetet är relativt bra här, men det är ganska svajigt. Alltså vi har internetet några minuter och sen är det inte det. Så är man, ska man kolla någonting precis när internetet är bra, om man har tur, så funkar det riktigt bra. Nu ska jag fråga Fredrik, vad vill du göra? Jag gick bara och laddade min. Jag måste gå och låsa dörren för att den stängs inte. Den öppnas hela tiden. Alltså, jag kan inte stressa nog. Jag kan säga redan nu att jag gillar inte hotellet. Inte bara för att jag var irriterad i natt över det, utan den allmänna viben här. Jag har inget problem att saker är lite mer slitet. Det är inget problem. Det här är också en mycket större stad, så jag gissar att det här liksom har haft betydligt fler liksom rullans på gäster och kanske mycket äldre också. Men det här är vårt dyraste boende. Jag kommer inte ihåg exakt vad det här kostade. Det är inte jättedyrt, men det är vårt dyraste boende. Och då är vi inte speciellt. Jag tänkte på det nu också när de plockade undan frukosten och så. Det är liksom inte, de torkade inte av bordet. De tog en trasorätt och körde ner typ smulorna på golvet. Förstår ni? Det är den typen av vibe. Och det är samma sak, du vet, mattor och sånt. Det ser och känns inte rent. När man tittar på bordet igår så var det typ ringa kvar. Så det är ingen som, sen förra gången där man var någon som har bott här, så har de ju absolut inte, du vet, storstorstädat. Jag och Fredrik är inte två kinkiga personer. Så att det är inte så. Men en person som verkligen är det, med all rätt vill jag säga, de hade inte gillat att bo på det här boendet. Det kan jag säga. Med det sagt så, och det är lite så här, du vet, allmänna små saker som aldrig hade passat på de andra ställena. Ni vet, madrasserna till de här solsängarna har lite fläckar på sig. Det är liksom ingen som har borstat ute på uteplatsen på länge. Det är mycket skräp i poolen och så. Och jag gillar inte riktigt den där, jag vet inte, det bara känns inte så nice. Speciellt inte eftersom de marknadsför sig som typ lite så här luxury villas. Och det här är en villa, ja, den är fin, men det är absolut inte en luxury villa. Så är det med det. Ja, vet ni vad allihopa? Jag har bokat någonting som Margareta inte vet om att jag har bokat. Hon vet inte om att spela in detta heller. Vi kommer att åka ungefär en timme ifrån vårt hotell. Där kommer vi vara på en beach club. Med en soffa och pool access. Och sen så kommer det vara en fantastisk solnedgång. Lovar de i alla fall. Så att vi får se vad det blir. Vi ska åka lite ikväll. Så dagen kommer bli väldigt lugn. Vi sa det, vi kommer vila fram till vi måste åka. Vi kommer åka härifrån vid kanske 4 tiden. Så är det väl 5 timmar från nu. Vi har bord bokat vid 17.00. Och sen kommer solnedgången då vid 18.30 ungefär. Så att det kommer bli fantastiskt. Men nu ska vi vila, bada lite grann. Kanske dricka någon öl, men framförallt relax. Ja, för att vi ska ta en lugn dag idag så måste ni undra vad vi håller på med. Men jag sitter inne vid tvn och kollar i kapp på Sveriges mästerkock. Vilket jag tycker är väldigt, väldigt rogivande att göra. Men vad gör Margareta då? Hon sitter ute i poolen, dricker någonting kallt och lyssnar på sin ljudbok. Oh my goodness, jag har varit ute, jag vet inte hur många öl jag har druckit. Men jag har bara suttit i poolen. Det är så gött för det är typ skugga hela tiden. Det är sol på några grejer, så man behöver inte oroa sig för mycket. För att det ska bli, att jag ska bränna mig. Men jag har druckit väldigt många öl, kände jag när jag gick upp i poolen, så bara wow. Okej, vi har beställt lite mat på Grab, de kommer i de här. Nu ska vi se vad det här är i. Jag har absolut ingen aning. Vad beställde du då? Åh nej, nu kommer någon precis som ska städa. En sekund. Här är dumplings först av något slag. Och sen är det chilisås. Bönor, beställde du det? Ja, bönor med vitlök och chili. De ser sjukt goda ut. Gochujang chili. Oj, koreanskt. Mm. Du får öppna några om du vill hjälpa mig. Och sen är det, den här är nog min kanske. Eller Fredriks. Hej. Den här luktar i alla fall jättegott. Så var det här, valde du kyckling också? Ja, jag tog en kyckling också. Den är min, definitivt. Oj, det här är Szechuan-peppar. Ja, Szechuan-biff. Kyckling, ja, biff. Biff. Det ser ut som kyckling, men det är biff. Ja. Och sen är det väl ris då också. Nej. Ja, broccoli. Det är vitlöks och Szechuan. Det luktar så gott. Wow. Kan säga, min kyckling var jättegod. Har du smakat din?
Mm. Vi... Nej, jag smakar inte. De här var sjukt goda. Om ni inte förstod det så beställde vi det här från Grab då, inte från hotellet. Mm. De där bönorna var galna. Arbar. De här dumplingsen var också goda. Arbar. Eller, det heter inte dumplings här, men vad det nu är, det är så himla goda. Vi har gjort en plan, jag ska gå precis på strippen, alltså, eller vad ska man säga, jag säger strippen, men precis på gatan utanför hotellet så finns det en sån här liten... ja men salong eller vad ska man kalla det. Men jag tänkte att jag skulle gå och få håret fixat. Men jag tänkte att jag skulle gå och tvätta håret innan. Så jag ska gå och göra det nu. Och sen under tiden som jag är borta, då skulle Fredrik vila lite. Eftersom jag sover längre i morse. Han börjar vila lite, för jag vet ju fortfarande inte riktigt vad vi ska göra ikväll. Men Fredrik vet ju, och ni vet. Vet de? De vet vad planen är. De vet vad planen är, vad de bra. Vet vad planen är. Mm. Du får inte kika. Nej men snälla, det ska jag inte göra, Bubbis. Nej men i alla fall, och därför så ska vi Fredrik ville vila lite. Och jag ska gå och få mitt hår flätat. Alltså när vi var i Thailand, då flätade jag mitt hår, ni vet, en dubbelflätare, vet, med en band bak. Och det var det skönaste. Slippa bry sig om att håret hänger och så. Sen ska jag göra något liknande, tror jag. Jag har sett här på Bali, det är väldigt vanligt med väldigt så här färgat, inflätat, vet, med typ lös. Aha. Grej, men det ballar jag över på, det vill jag inte ha. Jag vill bara att de ska fläta mitt. Men då bra. Då tar ni mitt. Blir flätat då? Blir det bra? Åh, fläta. Här kan du fläta. Det behövs mycket lösa för det. Kanske en tupé då, visst. Eller sju. Eller sju. Nu ska jag gå då. Jag drar på mig en klänning bara och lite kläder. Alltså, jag menar, det är ingen bakkläder. Och ska gå bort. Alltså, det är verkligen direkt när man kommer ut på gatan. Från liksom villakvarteret så är det en salong som jag tänkte att jag skulle gå till och få mitt hår fixat. Fredrik gick och la sig och vila nu efter maten. Ska vi se. Jag lämnar nyckeln, eller jag låter det vara upplåst. Fredrik gör kvar där inne. Så. Och så ska jag gå då till salongen och få håret fixat. Och se om jag överlever. Annars har det varit kul att känna er allihopa. Så, nu har jag kommit över till vloggen på andra sidan vägen. Och jag har bett om en två sidor, alltså en fläta här och en på andra sidan. Så det blir bra. Det var väldigt mycket fart i den här salongen nu när jag gick in. Men jag har fått ena sidan braidan. Och alltså den här lilla tjejen är så gullig, hon har fått rosa extensions. Men jag sa det går att hjälpa dem i lugn och ro, jag har absolut ingen brådska. Men alltså gud vad tunt hår jag har fått. När jag hade långt hår sist, då hade jag så mycket hår. Men jag har så tunt hår nu. Nu är jag tillbaka då. Jag är bara i vardagsrummet, har inte gått ut där. Så Fredrik vaknar, han ville byla lite bebisen. Det var ju snällt, han direkt märkte, jag skiter i godis, jag tar direkt frukten. Det här var det vi köpte igår på. Oh. På, ah, kolla. Det är frukt och sen är det en sån här liten huggare. Vi köpte ju frukt igår kväll på. Superbra. Fredrik köpte godis, jag köpte frukt. Ah. Jag sätter mig här nu och fika lite. Jag har tagit på mig min baddräkt här under. Fredrik sa bara det, that's all I know. Att jag ska bara på mig, så jag har tagit på mig det. Jag har mina byxor också så att jag inte får skar på låren. Och sen ska vi då dra, och han sa att vi ska beställa en gojek alldeles strax. So that's what we're waiting for. Några klipp här inifrån, ja. Men vi har alltså varit på det här då, som heter, vad fan heter det här? Vi fick ett namn, El Cabron. Och det har varit så, och du får sätta dig om du vill. Ja, men det har varit jättebra. Det har varit enormt bra verkligen. Jag pratar lite mer om det när vi kommer hem sen. Nu ska vi sätta oss i en gojek, alltså en
Uber på vägen hem. Det är svårt att vlogga någonstans för det är musik överallt och det är copystrikar direkt. Men vi stannade vid Minimarten som är precis utanför vårt hotell. Alltså när jag säger att vårt hotell är, det här är en restaurang och sen är det vårt hotell. Kolla, jag har en kompis. Hej. Hej. Her name is Fenty. Ah, really? She's so cute. Jag har fått klappa ett djur idag, Fredrik. Oh my goodness. Den bara la sig på marken. Nej, men det var så gulligt. Men den bor ju här. Han visste ju, han hade ju ett namn på den och allting. Ja. Åh, så den bor här. Kolla. Kissen kommer nu. Hej. Ha bobis. Åh. Åh, gud. Oh my goodness. Alltså, gud. Bara för det fick jag en akut... Stinger hjärtat nu, saknar min hund. Tror du min mamma dödar mig om jag ringer frågan, men jag kan få se hunden en gång till idag. Va? Nej. Okej, Fredrik gick över och kolla bara så att asin fungerade i sovrummet nu när vi kom hem. Eftersom ni inte gjorde det i natt. Då hoppas vi att det inte blir som en natt då, för då kommer jag få, då kommer jag, om det är så i natt och de inte fixar det, då byter jag hotell. Jag tänker inte, jag kan inte leva så, hela dagen höll på att bli förstörd i morse. För att, alltså jag skojar inte när jag säger att när vi vaknade så var det 28 grader inne i rummet. Okej, beachklubben hette... El Cabron. El Cabron, ja. El Cabron. Och Fredrik hittade det, vad hittade du? TikTok? Nej, jag hittade en på TripAdvisor, faktiskt. Över 2000, nej 1500 reviews, 5,0. Ja. Snabb review nu då. Miljön? Väldigt fint, fantastisk utsikt. 10 av 10. 10 av 10. Personal. 10 av 10. 10 av 10. Ja. Maten. 9 av 10. Jag säger 8 av 10. Mest för att det var väldigt dyrt för att vara i Indonesien. För väldigt lite mat. Det var väldigt gott. Jag tror att jag fick... Det var väldigt gott. Jag tror att ni fick se ett klipp av vad vi åt. Du åt ju typ räkor, grillade räkor. Och jag åt typ ett kycklingspett. Fast det var inte satay-spetten som jag äter, utan det var något annat liksom. Men de hade lagt upp räkorna på ett galler. Mm. Och under galler så hade de lagt typ rosmarin som de just hade tänt eld på. Så att det gav lite röksmak ifrån där. Och det var grillade räkor. Alltså det var jättefint, jättegott. Ja. Så jag tycker overall the big... Det stora som var negativt var ju att det var en timme iväg från där vi bor nu. Men om man skiter i det, det var billigt. Vi åkte med Gojek, alltså typ Uber. Förutom det, svinbra. Det jag tänkte först när jag kom dit, det var ju att ljudvolymen var jättehög. Ja, det var jättebra musik. Ja, det var det faktiskt. Alla låtar känner man igen, men det var väldigt... Men det var liksom allt från Lady Gaga till Avicii till var lite så här vanlig EDM, typ. Så ju. Men det var gött, alla var jättetrevliga, det var roligt. Okej, det var världens minsta påse, men roligt ändå. Jag ska visa lite snabbt för mitt kamerabatteri dör strax. Men det här är alltså... Åh jävlar, chicken curry av något slag. Oh, helvete vad varmt. Var det varmt? Jajamän, oj, kolla vad vi fått här då. What do you think it is? Intressant. Jag vet inte, är ris. Snyggt. Så har vi fått lite kokain i botten, kolla. Inte för att vara sån, men nej, det ser fucking väldigt mycket ut som kokain. Alltså jag har aldrig sett kokain, men det är, i mitt huvud så ser det här ut som kokain. Fredrik bara, vad lite nån vi fick. Vi fick ett helt nån. Det här är bara två delar av mitt. Det var hur, alltså det här luktar så himla gott. Vad tog du då? Jag tog den, tror jag. Vad var det du tog sig? En tikka masala, extra spicy. Ja, men och du tog butter chicken. Jo, men snälla bubbis, öppna den. Åh, jävla vad god. Nu ska jag... Gud, den här restaurangen måste ha varit så nära för det är kokhett. Wow, det kan ha varit den godaste indiska jag ätit i hela mitt liv. Med det sagt så, Fredrik gick iväg nu och la sig. Vi har ätit klart. Tack för att ni hängde med idag. Hoppas att ni tyckte att vloggen är kul trots att ni inte fick följa med ordentligt på beachklubben. Det kommer fler vloggar. Glöm inte bort att trycka tummen upp, kanske lämna en liten kommentar. Ni vet alla de där sakerna som gör Maggisen väldigt, väldigt glad. Tack för att ni är med idag, så syns vi igen snart. Och om ni inte prenumererar än, prenumerera.